text, här och genomgående Cayenne Kaj Lundgren. Anni-frid Lyngstad, en av kungafamiljens vänner som med den gamla ABBA hitlåten Dancing Queen och The Real Group sjöng här. Och ja, det blev ingen comeback av ABBA som det har spekulerats kring, men titta istället på hela kören bakom ABBA och Anni-frid. Det är hela Kungliga hovkapellet som spelat i Kungliga teaterns kör och alla artisterna som har varit med i den här första avdelningen. Och den har gått undan kvickt. Vi ska ta ett break så småningom här. Men lyssna förstås på detta.